Dito. Hi. Lucita Lindsay. Isa. Lucita Lindsay. On my way to the elephant orphan. To the elephant orphan. Nu står vi här i Cannes då. Ja. Håller vi ihop eller? Ja, nu håller vi ihop Melke. Ja, det är bra, vi får inte tappa bort varandra. Nej, gud nej. Jobbigt här. Ja. Det lät hänt i år. Alltså är det en video eller? Ja, det är en video. Jaha. Hejsan. Helt spontana. They might not like that we've arrived, but we're here to stay. And throw them out the window. You don't gotta let your friends know. There's so much trouble to get into. When the children are told this, when they're still young in school, they will be able to keep it in the mind. When they're fully grown, they will have make good use of it. Nu får jag vlogga. Vad tyckte jag om det här då? Jättekul. Nu har jag talat igen. Isabel. Isabel. Vad tyckte du om det här? Jag tyckte det var kanoners. Den är helt sned nu, men... Aha, oj. Jag hade kanonkub. Jag fick röra en torr och hårig elefant. Och nu ska jag röra en lång och hårig giraff. Är de håriga? Ja. Nu ska vi till giraffcentret. Can I take a picture of you? Ska jag vara med i bilden? Ja. Jag har inget. Bra att filma med dig. Jättekul. Åh, vad gosigt. Håll i mina nu. Vi har för många. Go. Pommes frites. Friterade potatis. En form av kolsla med liksom kol och sånt. Tomat. Hamburgbröd. Sesamfrön på. Jalapeños. Sesamfrön är väldigt knapigt, jättegott. Och sen kött. Kött. Vad är det? Kyckling som är grillad. Sen lite sallad. Sen lite paprika, sen lite tomat och sen lite salt. Och här då? En grandiosa. Pizza! Med pizza! Någonstans. Himmelriket. Nu ska vi gå och lägga oss snart och sova. Vi hörs.